Live. Yes, jag gissar på att jag också är det nu. Jag har tryckt på knappen i alla fall. Vad sa jag? 23? 25 lite sa jag var på kvalet. Ja, just det. Det kanske jag skulle kolla så att jag har... 26 lite. Ja, det hade jag redan fixat. Jag hoppas på att det inte kommer regn på kvalet. Lamborghini och overpowered cars. Marcus är till snabb med Tago Marcus. Schwarz. Vad är Faur? Han är bara 13, men... Ja. När bil 13 går över så är det nog så att det är qualification start. Godnatt. Ja. Wet. Nej. Scheiss. Ja, då gör vi... Det var inte många som körde ur depån. Nej. Alla stod jätteförberedda och sen var nej, inte en bil som kommer ut. Vi har också full wet. Jaha, då får vi se hur det här går. Inte ett varv har kört med det blöta. Engine map 3 tar vi. Det är alltid precis i början så drar du någon sån där. Ja men fan, jag glömmer ju alltid att byta till wet tires. Ja, jag trodde det var någon som körde på dig. Fast det brukar du säga, skämtar du eller? Ja. Vi ska tillta om 30 minuter. För visst är kvalet och... Hej, hej. Kvalet är väl bara en timme eller ett par timmar innan race. En timme innan är det. Ja, det är stor risk att det blir race, eller att det blir regnrace hela, hela timmen då. Vi hoppas. Let's hope for some dry race. Okej. Up for the first flying lap. Segerklump var det.
det till och med så att de börjar köa upp sig lite. Fick lite ställ där ut på raken. P2 än så länge. Det ändrade sig fort sen. Han är i topp eller? Nej. Dyngsurt där. Jaha, du släpper mig, tack.
Ah, kattar för mycket. Vattenplanen där i sista kurvan som du sa innan vi kom. Ja, det var Oskar som sa. Ja, Oskar. Vi kanske låter lika. Det är bara jag som inte klar att hålla isär namnen. Det kommer malen, vet du. Nej, inte så. Ja, jo. Problemen, alla problem kommer malen. Oj, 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 oj. Nu hinner vi knappast ett varv till nu, eller gör det? Jag spannar av. Till Alma. Jag vet inte fan om jag är på raka nu, det är 30 sekunder här. Nej, det gör du inte. Jag är ju före dig då. Jag kommer inte heller hinna. Eller kanske att jag hinner. Har jag sån jävla tur? Nej. Hade jag inte. Jag körde in i depån samtidigt som jag slog noll. Snabbast tid i andra sektorn. Vad är det då? 16:e platsen.
Jaha. Det är skapligt. Ja, jag ska springa på toa, BB. Ja. Ja, fem bakom mig som har kört tider. Ja, du ser. Sladd precis i inför sista kurvan. Skit också. Ska man köra full tank eller? Jag gör det. Du får inte göra och gå in och byta och så börjar det regna en kvart senare. Så du kör in och byter igen. Ja. Nu är det ju, det ska vara regn om 30, eller i minst 30 minuter. Här. Sexa, får man fan vara nöjd med i tier 1. Ja. Jag är nöjd med 24. Ja, än så länge. Ja, sjunde fick jag. Tyvärr. Vad kör du för tid då? Pass. Jag körde väl 2.02 eller 2.03 någonting. Okej, det ska i alla fall regna i 30 minuter. Jag ska köra wet setup. Oj, Dennis 19. Vad ska man slänga i för soppa nu då? Jag kör hela racet ifall det skulle torka upp mot slutet. Jag kör 75 liter. Det ska ju minska regna där efter 30. Så 30 minuter är det ju regn i alla fall och sen kanske... Vi måste ju ändå in och byta däck ju. Ja, men du vet ju inte om det slutar regna efter 40 minuter. Nej, det är det jag menar. Som är... 80 liter startar jag med. Frågan är om man ska köra brakepads 3 eller 2. Jag har kört 1 hela tiden. Jag kör 1. Jag kommer fortsätta med 1 också. Så, bägge de är färdiga där med soppa och rätt pitstop wet. 33. Ja. Alltså min skalle just nu. Åh, jag hade fyllt upp tanken. Vad tog Marcus vägen? Tjugotvåa. Han var tvåa på träningen. Det är han inte nöjd med. Alltså man är ju så
Jag måste kolla igen. 33 har jag på däcken. Ja, jag har gjort likadant flera gånger. 80 liter, 20 liter. Pitstop. 2 och 1. Ja, jag har sett den sen. Nej, vad har hänt här? Yes, okej. Okay. Det här kan bli ett intressant race. Ja, verkligen. Ja, innan in nu vet. Shit, man ser ingenting på rakan. Och ni har redan kommit iväg. Oh. Alltså man ser ingenting. Det är nästan red flag, vi måste ju... Det här är ju omöjligt. Abandon race. Alltså jag ligger ju... Alltså jag ligger ju typ jättenära bilen framför. Och jag ser inte honom. Ja, det är ju typ shit. 5 meter. Man måste ju lägga på den där. Skit i mig. Rain light måste vi ha på. Rain light. On. Så. Ja, det går ju inte fort heller utan att behöva, utan att se något med det. Fy fan, det här är ju livsfarligt. Ja, det kommer vi bara skrota i första kurvan, garanterat. Ja, det... Det lär det väl göra. Ställ upp TC:n och ABS:en lite. Jag satte på lamporna framme, jag vet inte om det... Kom det, någon spann av. Jag ska ändra engine mappen till 3 nu. Det var Miguel, vad gör han? Oh, jävlar vad rädd jag blev! Va? Vad gör du? Fy fan! Tänkte du inte att, att det är ghostbilar eller? Nej, precis. Jag kollade ner när du snackade om engine mappen och så tänkte jag fan funderar på vad jag skulle göra. Så kollade jag upp så bara ser jag ett bakände på en bil så. Jag hajade ju till som jag skulle smälla på riktigt liksom. Helvete! Ja, nu vaknade jag i alla fall. Oh, den där McLaren, den syns inte alls. Tänk då på att bromsljusen är ju kassa på McLaren. Mm. Och så var den, är det mörk också, det är han Faur. Vet du, han la sig jämte Porschen, han G-Day, han har ju typ en grön bakgrund med vitt tak. Den syns ju ändå ganska bra. Men vad... Ja, nu har han tänt de här ambient lamporna på... Eller? Tyckte han syntes väldigt bra där precis. Ja. Shit, alltså, så fort man gasar lite. Ja, det kommer bli kaos i första kurvan alltså. Jag har bland annat Barrett bakom mig. Och där är en Ferrari framför som inte har tänt rain lamps. Ja, inte McLaren-bilen heller där. Ja, en av McLaren-bilarna har inte gjort det här heller. Ja, nu är sydvästen på er, eller? Nej, det har jag inte. Jag har satt på vindrutåken på full fart i alla fall. Nej, det gör jag aldrig. Den är så jävla störande. Jag tycker den är störande på Ferrari när den är avstängd. Jaha, nu är på startmål här då. Ja. Green light. Green. Fy fan! Ska jag också säga fy fan nu då? Eller? Ja, men det är alltså... Vi har inte ens fått green än.
ser ingenting. Missade kurvan liksom. Okej, okay. Barrett fick disconnect. Det här är det värsta jag varit med om. Ser inte mycket alltså. Oh! Nej, nej. Yellow flag. Fick en touch där. Ja, men då. Tack för den. Shit. Du förhållning, jag hoppas du släpper mig. Alltså vi tappade jättemycket här. Vi gör emot lite, jag och en McLaren. Den kom inte iväg därifrån. Ja, jag blev snurrad så jag är på 24 plats. Alltså, det styr ju ingenting efter rakan. Sex och en halv sekund damage. Idiotsmäll. Oh jävlar! Akta dig för den vänsterkurven där sen. Sista vänsterkurvan. Jävlar vad vatten där ligger. Precis där du sa att det var svårt att bromsa. Att man vattenplanade. Det är en sjö. Ja. Alltså det är jätte... Och det ska tillta om 30 minuter, Oskar. Sekunder fick jag. Han körde in arslet på mig. Spann du runt med eller? Ja. Tack till honom! Jäklar! Det här är ju sjukt! Ja, klarar man det här racet utan att spinna runt, då är man är fan inte dålig alltså. Alltså utan att spinna runt själv menar du eller? Oh, ja, du vet, jag vet inte hur mycket vatten ni har, men här är så sjukt mycket vatten. Jag klart svänga in efter rakan. Jag missar den igen. Ja, det var där jag blev smälld arslet. En jävla kareta. Nu visar vi ändå om det. Det hjälpte inte. Tappa den positionen med fasken också. Står bilar i depån nu.
Han måste ha en bra wet setup, han rem i Porsche. Känns som han har ganska bra fart. Alltså. Alltså det krävs koncentration här, kan jag säga. Det kasar ju och släpper och lever och har sig helt tiden, tycker jag. Ja. Jag vattenplanen på raksträckan innan mig. Det låter höger där i början, det var inte bra. Nej, jag har gjort en tabba någon gång med. Devils Armpits bil går ju som ett skott på rakan. Jag kör Lambo nu, va? Ja. Ah. Box, we have to repair the car. Nej, jag får hoppa till pit. Så hoppas. Ja. Okej, så han kör utanför banan och sen trycker han av mig.
inte så man jobbar. Han gjorde tydligen det. Satan. Så surt. Ja, och tappade man ju 3 placeringar bara för det. Ha? Snurrade och stallade motorn med. Ja, då har jag snurrat i alla fall. Ja, det har jag också, men det var för att jag blev snurrad. Ja, det blev jag också. Jag gjorde inte på eget bevåg. Ja, jag gjorde det nu själv i slutet. Kände att arslet började sticka, men jag tyckte inte det var så mycket. Så du var helt nere? Nej, jag höll igen eller så, men jag släppte inte helt så att jag skulle få returen. Men den fortsatte bara snurra ändå. Så jag höll inte full gas liksom, utan jag bara höll parerade lite, men det hände ingenting typ. Och sen när jag kände att det kommer inte gå så bromsade jag. Och det hände ingenting, jag gled med samma fart in i räcket på vänster sida. Precis ut på raka. Tre minuter kvar. Ja, du fick hoppa in igen. Den ja, är ju dryg. Jag kunde inte styra någonting. Jag kan säga, jag kan kämpa med det tänkte jag. Men jag kunde inte ens svänga upp på rakan. Jag kan inte smälta att det ska regna mer om 30 minuter. Jag kan inte smälta det. Hade ökat om 10 och om 30. Ja. Då sitter vi och säger att det är större möjlighet att det blir torrt än att det blir blött. Och så blir det så jävla blött. Fan vad tajt alla ligger här. Varvade buren. Jeff. Schwartz körde om mig precis nu i pit. Jag har 1,20 kvar i pit. Så när han kommer upp bakom mig så kommer vi vara på samma varv. Så jag lär ju hamna sist. Ja, vi är 30 som startade va? Ja. Redan 4 som hoppat ur. Ja, men då var vi 29 som startade, för det är ju en spectator. Men gött, nu kommer vi ju faktiskt fast lite bilar här. Då har de strulat lite längre fram med. Inte bara jag som haft strul. Det är någon mer som hoppat ur. Jag startade ju ändå 6a, ligger i 11 nu. Vi är 25 innan.
Här har vi en blåflagga som inte bryr sig ett jävla skit. Amen. Jaha, Devil's Armpit, han har kraschat ser ut som. Och sen har vi Revolonski som ligger och kör zigzag på rakstumpen. Han racear med alltså, trots att han är blåflaggad. Sätt av honom. Nej. Man kan ju bara toucha till lite snällt, Victor. Då ja, du har på att jag satt han rätt ordentligt hjärtligt. Ja, nu ska han köra om igen på rakan. Alltså, vad håller du på med? Ja, men du! Lägg ner! Sitt. Kan han bygga upp en lucka så får han ju faktiskt köra om det, det vet du. Ja, men grejen var den, jag körde precis om han och sen så lyckades han ju. Ja, okej. Okay. Alltså, han sakte ju in mig så fort han har kört om. Jag vet inte hur många gånger jag har blinkat på honom. Ser han väl inte ändå det här jävla vädret? Nej, men han borde ju se blåflaggen i alla fall. Ja, det börjar se. Dålig mottagning har han också. Jag menar, för helvete! Dålig mottagning. Låt som du pratar med någon som har en dålig mobiltelefon. Jag ska fan inte behöva fightas om honom. Min bil är extremt dålig efter raken alltså. Den är extremt dålig där i högerkurvan. Ja, nu satt han av en bakom hemma. Vi får en som är svartlistad till nu då kanske. Då är det så där den förehöll på. På Monza.
som det ser ut nu så har jag åt helvete för mycket bränsle i alla fall. Ja, då har jag med. Jag fick ju hoppa till pit så jag har ju full tanke. Ja, just det. Den är ju sur. Fan! Tidigt de bromsade där plötsligt. Blivit blötare eller? Det är samma. Men det ska bli snart. Två gånger.
uppehållstopp om 10 minuter en liten stund och om 30 minuter. Jag ligger fortfarande på samma plats som när jag smällde. Men Schwarz har tagit in 5 sekunder. Tagit mig från 24 till 11 i alla fall. Nu är vi snart halvvägs. Däck börjar må lite sådär halvbra, känner jag. Men så är det nog för många, skulle jag tro.
Det är lätt, jag får uppställ när jag kör ut på rakan. Tappar jättemycket fart. Jag satt det första gången, ja. Jag låg precis in till honom, men så tappade jag 0,4-0,5 ut på rakan nu. Jag kommer inte riktigt i... Frågan är ju då om det kan ändras något med vädret. Nu har vi passerat en halvtimme och det står fortfarande lika mycket regn. Nej, det borde vi inte göra. Då kommer jag snart gå in och byta däck. Ligger du i trafik eller? Nej. Jag ligger i trafik. Jag tappar ganska mycket. Ja, har du fritt spår så tror jag du kör bättre än om du byter däck och har du flut och ligger där släpperna. Problemet är ju att man vet inte riktigt var man kommer ut någonstans. Nu ser jag att däcktrycket är fel i pitten trots att jag ändrade det. Det är inte torrgrejerna du kollar på då? Nej, det står till och med wet. Vet du att jag har en lång raka? Kom jag om på sjön. Go på 59.
alla har varit inne och... Men många har varit inne och pitat sig igen. Varför nu ligger jag fyra helt plötsligt? Fan! Jag fick precis fri luft och det första jag gör då får jag världens uppställ på gaspådrag. Så blir jag omkörd av Porschen igen. Ja, jag kanske ska byta däck. Kaosar som fasen nu. Kan du ro på det? Det kan jag göra rätt stor inverkan, ja. Snabba jävlarna bakom mig, så jag kommer nog behöva få in i pit nästa kina. Ja, jag gör samma nu för att jag har folk i... pit strategy. Sicket uppställ, jävla. Pissnödig är med. Ja, jag har varit pissnödig ett tag med, men inte så farligt än. Jag tar inte ens för mina skador nu. Bilen känns okej så. And guess who is in the lead? Har du varit i pit då? Nej. Och det är väl det som är mitt misstag här nu antagligen. Fast nu har jag faktiskt nummer två bakom mig och han har ju varit i depå redan. Nej, jag kom ut före Schwarz. Thank you.
Var inte länge fick vara ledningen. Det var ledningen i alla fall. Det var nog ett dumt beslut att stanna ute, för mina däck är nog helt slut nu. Ja, jag är väl sista man inne i pitten. Wet. 17 liter, mycket lite många ska tänka. Att komma ut bakom en som jag behöver köra av, men han har inte varit i biten. Mm. Nu får backa bilen med skit när det tappar jag ytterligare någon sekund. Tack. Jag tappade över 6 sekunder på det senare, det första hoppet mot de två fighter som är. 6 sekunder? Ja, också tappade en position. Det var inte bra. Han har inte varit inne i pit. Nej, okej. Okay. Han ska ju så långt fram ut så han kan se sånt. Då hoppas jag. Så bromsar jag på mig lite där. Kanske klarar Schwarz. Han gick precis ut på långa rakan och jag är, går av den nu typ där jag bromsar. Det, är det blöta nu kanske? Eller? För jag tycker min bil funkar inte alls nu. Ja, nu tror jag det har ökat terrängen. Nästa vecka tror jag det är 100% wet på Kota.
Den har jag kört bara för att klara trackmedaljerna. Ja, det hade jag med den här innan den här veckan. Det är lite surt att jag körde i, för jag kände ändå att jag hade säkert kunnat plocka ett par positioner. Fan vad kastar att komma upp bakom en Ferrari ut på rakan när man har typ 8-10-delar, 7-8-10-delar. Du får inte hjälp av det, menar du? Ja, fast i och för sig, nu kommer jag faktiskt till fatt en tiondel. Nej, jag måste ta in bromspunkten lite, för det här går inte. Men Ferrarin är ju inte starkare på rakan än vad McLaren är. Det handlar ju om utgång i så fall. Nej, det måste vara en annan sortering jag fick på min bil, de jävla puckarna. Tack för info. Va? Gaining on the car ahead in sector 1. Och hur långt fram är han? Ja, ett varv minst. Ja, då var det ju snabbare än honom där i alla fall. Grejen är att jag tror inte jag har så jävla skitkall. Alltså jag har inte toppfart. Men... Kör du för tid då? 2.04 var blankt. Det var sist, bästa. Det är ju ett par sekunder åtminstone. Eller mot ja. Er i toppen där är det nu 2.01.7 har jag kört. Och jag har nog haft ett fritt varv. Utan snösprut. Utan regnsprut. Och det var då jag satte det varvet. Kör du nya steg eller? Nu är jag fri igen så får vi se vad det är. Men det känns som det är betydligt mycket mer vatten bara för tillfället. Ja, men det har ju ökat.
Eller hade jag 5,20 i pit eller något sånt där? Ja. Ja, det är minst två varv varvad liksom. Ja. Nästan tre, eller åt det här hållet. Ser du trean om han har varit ute på honom eller han är borta nu? Häng kvar. Fyran har inte varit i depån. Ser det ut som. Jag tror det är fyran. A är första bokstavstaven i alla fall. McLaren. Jag ser bara halva namnet nämligen. Är du fyra, Magnus, eller? Nej, jag är tolva ligger nu. Jag skulle, men jag tappade en position där när jag stretchade mitt depåstopp. Så förhoppningsvis så kan jag ta tillbaka en position där när den här fyran, eller vad det nu är för någonting, jag går in i depån. Schwarz har gått in i depå igen. Men då kan jag inte köra av här. Ja, men då har jag lockat in min position. Var han bakom dig eller framför dig? Bakom. Han låg 10 sekunder bakom mig. När han gick in i depå. Och sen så kom jag ut ganska långt framför honom. När jag gick ut i depå. Ja, okej. Och sen nu är han i depå igen då. Så kom ju på samma position som jag kvalade på. Bättre där än att gå bakåt. Ja, det är sjukt. Fast det är ju inte hållbart när det är racen som jag oftast plockar positioner på. Sant. Nu var han nog inne den parken för nu blev vi 11. Han framför hela tiden. 6,5 framför nu. Jag snurrade 360 grader, men jag var inte emot. Det är bara fortsätta ju. Full gas. Shit, det var så nära. Det var så nära. Herregud. Jag satt och kollade på tiden fram till bilarna för nästa position. Och sen bara känner jag att det börjar dra i ratten. Bara, uh-oh.
har två varv på mig att ta in 4,8 sekunder. Tog in 2,7 förra varvet, så omöjligt är det ju inte alls. Ge mig ett mirakel nu då. Allt kan ju hända, framförallt i det här vädret. Göra bort sig i sista kurvan ordentligt, så höll jag på att göra istället. Tolva eller något, så kom upp till nionde, blev nedputtad till 24:e och upp till 8:e. Men ska jag börja med sista kurvan? Vad när jag tappade den där efter raken.
Ja. Jag förlorade nog första platsen i standings nu i alla fall. Skulle jag tro. Ja, nej, jag avslutar väl min stream där då. Tack för ni som tittade. Ha det gött. Ja. 11. Var inte så bra. Med tanke på att man startade som nummer 6 i kvalificeringen. Quali. Not good. Men shit happens. Ja. It is what it is. Ska jag bjuda på, innan jag avslutar min stream, så ska jag bjuda på starten. Indianapolis, det var igår det. Här har vi där den. Se, vi tar det från helikoptervyn kanske. Där har vi. Ska man se här, så är jag touchar jag på den piken lite där dock. Så får han lite spin och så försöker jag vänta in honom. Och så kommer vi tre wide. Och här, oj, jag får en liten touch där med. Och där får han en touch. Det är mycket. Och där får han en touch. Fasen vad det touchas. Och där tappar han den sen. Han klarar sig faktiskt utom snurra. Men redan när vi är ute på raken första gången så har vi ju säkert tappat 5-6 sekunder till bilarna framför oss. Ja, det var nästan det första. Vi väntar till vi passerat mål innan vi stoppar här och avslutar streamen. Så. Det var ett varv. Ska vi bara kolla av sitt som hände här. Ja. Så. Green light. Give it all you got. Thanks for watching. Thanks for watching.
Ja. Ska du se min spinn eller? Jag håller på att leta en grej bara. Ja, vi kan ta det sen. Jag ska kolla på den andra när jag fightas med. Det här är en kille som har skrivit i våran chatt. Not a point of criticism in the slightest, as this league is running very well compared to others. But what is the reason behind so much rain? I finished P6, so it's not that I do it because I finished P22 or something. For me it doesn't favor the racing. It's not enjoyable and just isn't realistic. Is this just me? Do more people think this and can we maybe get a change in this? Ja, jag håller med. Så du vad jag svarade honom eller? Small mistake.